Always keeping us restless with the lies. Keeping us restless with the lies. Always keeping us restless with the lies. Keeping us restless with the lies. Det här är en helikopter 3C. Det är i grunden en Bell 204 Bertil. En klassisk Huey-helikopter. Många känner igen den från Vietnamkriget, filmer. Den här har gått till svenska försvaret då. Den var uppgraderad. De tidiga vanliga helikopter 3 hade en 1000 hästars motor. C-modellen fick en 1200 hästars motor och lite längre rotorblad för bättre lyftskraft. Det här var ju en universell multianvändningsområde helikopter. Det var trupptransporter, kör ut folk, sjuktransporter. De här tjänstgjorde i svenska försvaret fram till 2001 då de togs i bruk. Då skrotades de bort, sköts sönder som skjutmål eller hamnade på diverse museum runt om i Sverige och så vidare. Så det är en dröm för många som gillar helikoptrar. Det är mest klassiska när det gäller helikoptrar. Jag var spekulant och ville ha haft den. Det finns inte jättemånga på marknaden. Den här har jag kollat på flera år. Den har inte varit i salu. Sen var det lite ändrade ägareförhållanden och det skulle omstruktureras där den stod. Och då var jag där och kastade in en fråga då återigen. Och då var det affär. Frågan är ju vad man ska ha den till. Det är ju en monumental helikopter. Den här är ju utskrotad så att säga och plundrad på med alla vitala delar. Tanken var att den här skulle skjuta sönder en gång i tiden som robotmål. Men den var räddad av en ägare tidigare då. Och då plockade de ihop det bästa de hade. Och det innebär att det är två individer. Framkroppen är ju individ som du ser på fram nummer 56 och stjärtbommen är individ nummer 53. Så det är egentligen två olika halvor som hopsatt. Men huvudhelikoptern är ju då 56an. Det är en rolig grej att ha liksom. Alltså det är en monumentell frän grej. När jag köpte den här så fanns det ju ingen rotorhub, det fanns ingen rotorblad, det fanns ingen stjärtrotor, det fanns ingen boxeranordning, ingen transporthjul. Det är inte jättelätt att hitta grejer. Marknaden är enormt minimal i Sverige. Jag fick tag i rotorhubben och transportdjuren i Skåne hos en samlare. Huvudrotorbladen och stjärtrotorn, de kommer från Bardufoss flygbas i Nordnorge. Så farsan var uppe och hämtade dem i vintras där, så vi kunde sätta på de grejerna. Boxeranordningen kom ut på auktion från Försvarsmakten. Då stod det bara att det var boxeranordning. Det var ingen som visste vad det var såklart, det stod inte auktionen, utan det var en kille på helikopterflottiljen som hörde av sig till mig och sa: du, nu ligger det någonting på auktion här som det passar dig, det är till din helikopter. Så då skambjör jag på den. Det var ingen annan som bjöd på den, men för mig passar det bra. Då kan jag spänna fast transporthjulen bak och jag kan flytta den med en terrängbil eller någonting. Om jag vill meckla eller greja med. Tanken är väl att jag vill bygga en lite mer bastant trailer till den. Typ en båtvagn att ställa den på så jag kan ta ut den till någon mässor liksom och visa upp den och ungarna får sitta och det. Det är mycket grejer att komplementera. Enormt mycket som är rensat inuti på den. Men versionen är liksom först och främst bygga på en utvändigt så han ser komplett ut. Sen kommer man till inredningen i ett längre skede framöver. Liksom. Det är ett projekt utan slutdatum. Det här saknas ju lite prylar. Här är det ju väldigt plundrat. De har ju plundrat ut den här mycket och innan tanken var att skjuta sönder den. Allting går att få tag i. Speciellt i USA och grejer. Men det är jättedyra prylar till helikoptrar. Alltså det är, så man måste lägga ribban någonstans. Hur mycket pengar vill man plöja ner på någonting som inte kommer flyga igen? Utan det här kommer ju inte komma i luften. En bakdörr för att ge 10 000 begagnade för. Liksom, alltså det är enorma pengar. Jag vet en samlare som kan sälja en komplett instrumentpanel till mig. Det är något jag överväger. Jag har funderat om jag ska bygga kanske en flygsimulator igen. Det finns fina simulatorsystem med spaksystem att köpa. Och bygga en simulator igen kanske. Eller, det är lite projekt man bollar kring. Så har ni klassiska sådana här skjutdörrar bak. Och det här helikopterchassit är ju ett kort Huey-chassi. Det var ju de som gick i svenska försvarsmakten. De som känner från mycket Vietnamfilmer så har ju Huey en längre kropp. Då finns det ett gunner seat på varje sida. Det kan sitta en KSB-skytt så att säga. Det är en längre Huey-kropp. Men just svenska försvaret hade de här korta kropparna på deras helikoptrar. Hur många kunde man lasta soldater då? Det var två piloter fram och så var det 8-9 meter åkande i den här helikoptern. Så det ska vara sittbritsar och grejer här inne, men det är ju bortplockat det också. Så att har du räknat hur många delar som du saknar verkligen? För det här är ju ett
legopussel. Det här är ju mer att när det dyker upp grejer till ett skärligt pris så kan jag tycka att det är värt att investera det. Men jag måste även överväga vad finns det för värde i framtiden på en icke-flygbar helikopter. Jag kan inte bara plöja ner oändligt med pengar på en. Däremot är det roligt att det är folk som har hört av sig som har lite prylar, lite små mätare, lite grejer. Och sagt, fan, den där, just den där individen, den var jag tekniker på när jag gjorde tjänst i Försvarsmakten. Liksom, och så berättar de gamla historier och grejer. Och det är lite roligt för då jag efterfrågade och försöka få in gamla bildmaterial sen den var i tjänst. För jag tänkte göra ett utställningsplakat till den med lite information då, liksom när man, om man kan ta den till någon mässa i framtiden. Och då är det roligt att få in lite riktiga bilder från när den var i bruk. Så där hoppas jag få lite napp sen. Bakkroppen är ju 53. Det är ju egentligen stjärtbommen. Så den skulle jag bedöma, den behör inte till just den här individen. Individen i sig har ju nummer 56. Det står ju klart och tydligt på nosen. Så bilder från när den var i bruk så bör det ha stått 56 både fram och bak på helikoptern. Alla helikopter hade ju sitt individnummer. Så ska man söka efter gamla bilder på helikopter, då ska det stå 56. Då är det 56 och en Hue-helikopter från svenska försvaret, då är det den här individen. Vet du hur många helikopter man hade för det i svenska försvaret? Svenska försvaret hade totalt 23 stycken helikopter 3. Och de rullade då inom flygvapnet och arméflyget. Var det där som ser ut som en sockerbägare där? Det där är säkert någon form av torrluftburk eller någonting, avluftning. För jag tänkte det också när du letar delar. Om någon säger att de har en del, vet du ens vart den ska sitta liksom? Jag fick ju jättetur att jag fick ju en som tjänstgjort på helikopter som hade original verkstadsmanualer till den. Så jag har ju alla manualer och alla sprängskisser och allting, så jag kan ju ta reda på var det sitter. Och en version har varit att växellådan sitter kvar igen. Och det sätter in en elmotor igen så att huvudrotorn kan stå och rotera sakta om man står på en utställning. Det är liksom lite fränt och så har man lite helikopterljud och sådär på den. Så det är väl en vision inom en närtid att göra med den. Just nu är det stjärtrotorn är ju frikopplad mot växellådan. Det finns ingen kardanaxel. Så när det blåser då står stjärtrotorn och snurrar på den. Så vissa som kommer och åker förbi tror att helikoptern ska starta. Men just nu är det bara vinden som driver stjärtrotorn så att... Det är lite roligt här då, för den här ridpaddocken det står bredvid, den klassades en gång i tiden som helikopterplatta när farsan byggde den för många, många år sedan. Så vid infarten till ridbanan så är det en skylt hur man ska förhålla sig till helikoptern när man landar från olika vinklar och grejer. Och vi har ju haft på den här helikopterplattan då, eller ridbanan, så har vi tagit ner riktiga helikopter som har jobbat på kraftledningen och det. Så att det är en bra strategisk position att ha helikoptern här liksom. Och det är bra infart i gården som väcker mycket uppmärksamhet så att... Och visionen är liksom att får jag en kosmetiskt utvändigt och börjar se hel och bra ut, då kommer jag att gå igenom en ny lack på den. Det är mycket grejer att fixa utvändigt än så länge, men när det blir klart, då målar jag upp den helt och hållet. Och då har jag fått mycket inputs på att jag ska köra han svensk som han är just nu. Och sen tycker vissa att jag ska måla en helgrön så det är Vietnam-tema på den och klassiskt. Och det är ju två sidor av ett mynt. Den är ju snyggast och fränast helgrönt, så är det. Eller i M90. Men helgrönt skulle öppna en möjlighet att kanske hyra ut den till en filminspelning. Det är lite mer begränsat i svensk kammo. Så det är en liten vågskål. Men vad jag känner just nu så vill jag... Jag är lite originalnörd. Så målar jag om man just nu skulle den bli exakt som man är. Det tycker jag också att du ska köra den svensk som den var. Det är ju ett svenskt historiskt militärt objekt liksom. Nu jävla snackar vi bomber och granater. Ja, här är en Bofors luftvärnskanon. En gammal klassiker. De här har varit med länge i olika utföranden så att säga. Nu är det ju inte jättemycket till kanon kvar på den här. Liksom, eldröret är bara ett plåtrör. Hela lådan är nybyggd. Liksom, så det är ju inte, kanonen är ju replika och vagnen är ju en gammal originalvagn. Och det har ju också att göra med licensförhållanden vi har i Sverige på vapensystem så att säga. Så att, däremot är det många som har... gett väldigt bra input och säger att han är välbyggd och så det är roligt. Så att den här har inte haft ut på jättemycket träffar. Vi hade han nu i somras på en träff i Sundsvall och drog han efter ena trängbilen. Det var premiärträffen, men jag har haft det han ett par år. Men det har liksom inte varit tillfälle att ta ut han. Så det brukar vara populär. Ungarna sitter och vevar lite grann, viftar runt med eldröret så att säga. En sköt rotering och en sköt elevering på andra sidan. Och sen så är det avfyrning via fotpedal på han.
Vem laddar då? Det har ju en laddare som laddar. Det ska vara ett magasin, ett bågformat magasin uppåt. Det är en automatkanon så att säga. Men jag har inte byggt någon magasin. Jag ska sätta ihop någonting som ser tillfredsställande ut där också sen. Och den här sköt man flygplan med? Ja, luftvärnskanon. Många som kanske gjorde lumpen lokalt ut på Åstön där var bekant med de här bland annat. Så att... Var det här någonting som saknades i samlingen eller? Det här var mer att det var en samlare som höll på att trappa ner sin samling. Hade tappat lite utrymmen och grejer. Så han hörde av sig till mig och frågade om jag var intresserad av att köpa den. Så tänkte jag, vad fan ska jag ha en luftvärnskanon till? Sen tänkte jag liksom att, som jag ofta tänker, att man ångrar bara saker man inte köper. Så tänkte jag, men jag köper den här, så det är roligt att ha. Den här är ny då? Här är ny. Den här fick jag tag nu i tidigare i våras. Det var en gubbe i södra Sverige jag pratade med som har en Jeep. Som kontaktade mig. Sen kom vi in på att hans granne hade en gammal bandvagn. Visste inte riktigt vad det var. Någonting gammalt. Jag fick kontakt med grannen. Det stämde bra. Han hade det här. Det är en Studebaker från andra världskriget. Den här har gått i norska försvaret. Och såldes på 80-talet från mobbförråd i Norge. Importerades via Terrängaxel i Göteborg som är rätt känd i branschen. Han sålde den till gubben. Gubben hade den här och drog lite skog med. Sen var den mest stående liksom, i hans lagård. Så den har stått mer eller mindre sedan väldigt långt tillbaka i lagården. Helt, man kan säga, original som den är lämnad, den norska försvaret. Och det innebär att den är också väldigt original mot för den var i amerikanska försvaret under kriget. Det enda de mer eller mindre gjort, den är ommålad i ett annat mönster än vad original. Så den är väldigt fin, original, orörd. Perfekt renoveringsobjekt, eller behålla som man är, patinerad. En av de finaste, orördaste Studebaker-bandvagnarna jag fått tag i någonsin. Jag har ju haft mycket Studebaker-bandvagnar, men många är ofta väldigt ombyggda, sönderkapade, söndersvetsade. De har gått hårt i skogsbruk. Det här är ett jättefint, orört exemplar och de här växer liksom inte på träd. Så att det är liksom, jag byter hellre bort någon skrot och skaffa bättre grejer eftersom. Så att, tyvärr kan man inte behålla allt. Vi har väl 48 fordon, jag och Silla, tjejen i samlingen just nu. Liksom. Men alltså, det är, någonstans måste man dra gränsen. Köper man någonting nytt får man sälja bort någonting ibland. Men ni har fortfarande köpt mer nytt, för här ser jag en Jeep som jag inte heller har sett förr. Här stämmer bra. Här är en Willys MB från andra världskriget. Det här var ett objekt som dök upp på Blocket tidigare i sommar i Lycksele. Det fanns inget telefonnummer i annonsen, så då hjälpte tjejens systerson mig lite snabbt att hitta telefonnumret till frun. Så ringde frun och fick tag i jobben då, för att han hade ju missat telefonnummer i annonsen. Så jag nöp väl den här på ett par minuter efter annonsen kom ut. Köpte mer eller mindre osedd och åkte upp han och hämtade han. Och nu har jag ju hållit på att renovera den här under de senaste månaderna här då. Den lackas om, men det blir en enklare bruksrenovering. Det blir inte en total renovering som blästras, utan det är en bruksrenovering. För den är rätt fin och fräsch. Det blir helt ny lackering, ny canvas och dyner, sytt i England till den. Sprillans nya däck på combat rims. Och det är ju en originalmotor från andra världskrig och allting. Den är fullt körbar. Och jag har ju ett gäng Jeepar sedan tidigare, men Jeepar är någonting speciellt. Så man kan aldrig få för mycket av det. Och här har vi någonting som är väldigt fel, att om någon som kan Jeepa ser den här toppen här på motorn, så syns det direkt att det här är en fredsjeepstopp. Det är inte korrekt topp för motorn, men motorblocket är ett krigarblock, det är ett MB-block. Och jag har för ett par veckor sedan fått tag i ett MB, en MB-topp, så jag kommer att byta toppen så även det blir rätt. Oljeburken här sitter på fel sida, det är nog hemma patent här, den ska sitta här borta egentligen. Det har jag också rätt grejer, så den kommer också flyttas över tillbaka. Men det blir som en enklare refreshment-renovering. Det är ingen total strip-down så att säga, utan det är en bruksjeep som hamnar till samlingen. Vi har ju börjat vara ett gäng som träffas med lika intresse, och jag har träffat någon andra här i stan nu som har jeepar också. Och på senaste cruisingen så var vi ute med 6 militära fordon och körde kolonn i Sundsvall. Och det blir en annan grej när man får ihop mer fordon. Det blir en hel... Intrycket blir bättre och folk tycker det är roligare och... Ja, har jag fler Jeepar kan jag låna till fler kompisar när man är ute och åker. Det blir en annan sammanhållning. Men du, med dagens soppapriser då, det kan inte bli så roligt i den änden. Men har man här typen av verksamhet så är det klart man blir drabbad av soppapriser. Men det är ju inte det som kommer att stoppa en om man brinner för sitt intresse. Utan då får man prioritera bort någonting annat istället. Så att har man fina bilar så vill man köra dem också. De här är ju jävligt fina. De är nu, vi la ju hel renovering på dem kan man säga förra året. Så har ju till och med... Vi har ju varit på lite cruisingar med den här terrängbilen i år som är renoverad. Då har vi ju tidsenliga uniformer och grejer och persedlar med oss. Så har vi stridsvästar, har ju lavettarmen. Vi vill ju hålla temat liksom. Är vi på cruising med den här, då är det ju tema kalla kriget. Så har vi uniformer.
Har ju K-pistar. Jag har en 58 till lavetten på han. Och det säljer bra. Vi var på Krosingen i Härnösand. Och jag vet inte, jag tror att vi var den mest fotade fordonet av allihopa. Det var fotohysteri på oss där. Dock väldigt lite bilder som har kommit ut på nätet. Så att jag vet inte. Men det var roligt, det var jätteuppskattat. Och nästa gång vi ses, då ska vi kika på lite militärmotorcyklar. Ja, jag har just någon svensk motorcykel och jag har lite tyska motorcyklar från andra världskriget. Och HD, amerikanskt, tysk BMW och Syndapp. Och det är lite godbitar som står i samlingen, men det blir en annan gång.